en liten present till dig faktiskt, så att du kan föra pappa Chefiks tradition vidare. Så här ska du få en måltuta som du kan använda när dina grabbar spelar. Tack. Stort grattis Zlatan Ibrahimovic, och ta det lugnt med tutandet ikväll. Och från två av våra största anfallare, vi ska självklart säga ett stort grattis till Lotta Schelin också, som tyvärr inte kan medverka här ikväll. Men från två av våra största anfallare till årets back, och Zlatan, det är faktiskt en kompis till dig som ska dela ut det här priset. Tidigare i år så meddelade han att hans spelarkarriär är över. Spelarna, tränarna, klubblaget, landslaget. Erkan, sluta nu. Stort tack allihop.